till Dahlén. Dahlén håller sen på sida. Där kommer avslutet och målet. Från Eisenmenger som inleder målskyttet här i numerärt överläge. Ja, blir Lennman lite ensam där och tar sin egen retur. Måste byta spelare och då kan det verkligen öppna upp sig här för Dahlén med en miss i den passningen. Dahlén som hittar in och mål. Kommer målet från Eron nere från egen zon och hittar över på ett riktigt, riktigt fint sätt. Där det är för en. På andra hållet, Vali Valterholm har Dahlén över på andra kanten. Kaffanen fyller på. Dahlén med dragning och det där är ju riktigt snyggt när Kaffanen sväller in den pucken. Ja, det är ett klassavslut. Då är det 6-5 spel. Nilsson, Olofsson, avslut från Forsberg i mål. Och det är ju så där han ska göra. Ja, han har skjutit in sig ikväll. Han har haft många...